Och eh, det händer ju grejer, kan man ju säga lite grann där. Och eh, här kommer då det vi talade om igår, skulle komma. Det blev ju lite dramatiskt där. Det är inte alltid de stormar. Kapitolium, det är ju faktiskt inte det. Det är lite halvoriginell stämning just nu. Lite här och var skulle man kunna säga faktiskt. Och eh, i anledning av det då så tar vi ett litet extra mys så här på torsdagen också. Och eh, ja, vad ska vi säga? Vi kan säga att det är den sjunde I första 2021 Och min då kör vi ett litet amerikanskt valmys! Sådär då. Och eh, vad ska vi börja med? Ja, vi kan ju börja där Vi slutade igår till exempel och vi kan ju säga det att det handlar ju otroligt mycket om den här korstabuleringen, alltså. Det vill säga själva den strategiska dramaturgin, va? hur man känslo, Eller hur man påverkar känslor i vilka skeden och i vilken omfattning för att kunna leda opinionen i en önskad riktning. Därför att, eh, som sagt, det moderna kriget består av att kontrollera människors hjärnor. Och det gör man på så här sätt. Och det är alltså inte så att den djupa staten har något slags jävla patent på att kunna räkna ut det här. Det har de inte. De är till och med inte de främsta på att kunna räkna ut sådana här saker. Det är helt säkert. Det handlar ju bara om att de så att säga, har varit ensamma i princip om att hålla på i den hagen. Och det är slut med det nu. Alltså Det finns fler människor som begriper det här. Och som begriper det här mycket bättre än vad de gör. Och därför blir de också nu offer för sina egna metoder. Det är vad det här handlar om hela vägen nu. Och det kan man se precis som vi sa igår när man jämför olika nyheter då och hur det här förmedlas. Eller informationen då. Och och där kan man se då på tidsaxlarna att det här kan ju inte vederbörande rimligtvis ha vetat om vid det här ögonblicket och så vidare. Och en av detaljerna som fanns i det var ju det här med nedlåsningen av Washington. Den var ju till exempel, var ju några som vädrade om det innan den hade ägt rum. Då det kan man ju tycka är lite märkligt och det finns många sådana här exempel nu i det här. Det är inte sådär jätteobetydligt jätteobetydligt med dramatik, kan vi ju säga. och ja Man får ju också värdera in då att det kan ju finnas så att säga både överspel som syftar till då att, så att säga, skapa en falsk polarisering i ena parten då till exempel i Trump-administrationen där. det är ju så att det är ju inte trovärdigt att Mike Pence är totalt utan uppfostran på det sättet att han tänker sig att han skulle... För det är ju ingen fasthållen gräns exakt när han skulle börja sina anföranden där då. Och dessutom så bar det sig ju inte bättre än att som vicepresident så misslyckades han så makalöst kapitalt med att Ja, så ska jag förstå konstitutionens syfte i det här. Och Det var ju den ena saken. Den andra saken var ju faktiskt att han började då sex minuter innan Trump slutade sitt tal. Och Det kan man ju säga är anmärkningsvärt i sig. Det är ju ägnat att förarja uppenbarligen. en uppenbart oartig gest helt enkelt. Och eh, inte nog med det, så gick han till ännu värre överdrift genom på sitt Twitterkonto byta ut presidentparet mot Joe Biden och Kamala Harris. Det är alltså, det skjuts ganska högt över trätopparna. helt enkelt. Det är inte ägnat att träffa ens. Så enkelt är det bara. Sen huruvida Mike Pence är utsatt för någon obskyr utpressning i något Ja dubiöst sammanhang. Det är så att säga lite av en underordnad fråga i det här. och, Men det är klart att eh, det är ju tacknämligt då om nästa så att säga över topparna-skytt då Linwood Wood har någonting att gå på som inte har med det som egentligen spelar någon roll att göra. På så vis. Och eh, ja, det är helt otroligt var händelserikt det. Vi har aldrig sett på maken faktiskt. Och eh, ja, det är ju bara att hålla i hatten. Och man kan väl ja, säga som så att när då man utfärdar det här utegångsförbudet och kallar in nationalgardet då det förekommer naturligtvis olika uppgifter om det här därför att det kommer man ju på ganska snabbt efteråt att Pelosi har kommit på idén att göra det. Att det där var inte särskilt lyckat därför att det kommer ju under inga omständigheter bli så att Donald Trump har infört någonting. Han har ju bara skyddat Pelosi så hon var lite rädd eller vad man nu ska säga då. Och då är det ju så att säga en annan fråga eftersom nationalgardet lyder under Pentagon och Chris Miller. Och därför kom det ju ganska snabbt ut dementier om att nationalgardet fanns mobiliserat. Och Man får väl anta att eh, Vita husets pressekreterare har någon form av underlag och eh, ja, andra har annat underlag helt enkelt. Och Om man ser till Siv syn på den frågan så är det väl inte heller så mycket att eh, diskutera. Det har väl visar sig att, eller enligt Steve Banner och ett antal människor på War Room då, så är det så att eh, nationalgardet är mobiliserat på flera håll än bara just runt Kapitolium. Det är en eh, ja, dramatik som vi aldrig har sett såklart och eh, det är ju not, Nancy Pelosi har gjort det här, det är någonting som eh, vi kommer få höra mer av i vad som kommer. För nu blir det, vad man ska säga, ett skarpt läge ur en rad olika perspektiv. Man kan säga så även om de här konstitutionella experterna, professorerna på konstitutionell rätt, de eh, ja, säger ju att det, det är till exempel så att man måste då... Det här, nu är det ju ingen enig senat utan det är en enig kongress. Så då kan man väl säga så här att kongressen utser ju inte, det här är ensamt på det sättet. Och ja, det är lite udda helt enkelt. Senaten ska ju ha sitt till i det här. Och Pence har helt missuppfattat sin roll i den saken. Det är ju ett antal saker i det är som så att säga är lätt tveksamma. För att uttrycka det lite hovsamt. En annan sak är då alltså att nu finns ju så att säga det militära kortet färdigt på plats och är mobiliserat i händelse av att det skulle uppdagas då ett antal bevis av teknisk natur i det här. Och, det finns ju utredningar i den saken och det är inlämnat bevisning i olika domstolar för prövning i den saken. Alltså inte själva meriten, alltså den så att säga, processrättsliga grunden som ska ifrågasättas den här gången, utan nu är det själva bevisen som ska prövas. Då. Och Det gör ju att det här blir en lite annorlunda situation just nu. Och Det är en situation som aldrig har funnits i amerikansk historia. Och det är väl ganska självklart att det i sin tur beror på att informationsrörlighetsklimatet är förändrat mot tidigare, vad som har varit någonsin. Och det i sin tur kommer att leda till helt andra konsekvenser än vad som var avsikten från början, långt där bak, när så att säga, planeringen, den strategiska planeringen i det här gjordes. Från den djupa statens sida alltså. Och de är alltså inte ensamma längre att spela det här spelet. Det ska man ha riktigt klart för sig. Det här är alltså planlagt strategiskt. Eller alltså dramaturgin är strategiskt planlagd i detalj alltså. Och det ser man på sådana här grejer, alltså övertrampen när någon ska spela då liksom andra sidan och, och det, vi kommer tillbaka till det, det är flera exempel på det här och varför gör man så här? Jo, och det handlar om opinionsbildningen, alltså, det handlar hela tiden om den saken. Att få opinionen med sig, då kan man göra vad man vill. Har man den emot så kan man inte göra någonting. Och Durham har utredningar, det finns flera andra utredningar som håller på i olika sammanhang. Vi ja, kan se parallella eller ur eller ja, utvecklingsförlopp då, perspektiv. Och eh, vi kan så att säga mäta in vad de här kan ha för betydelse. Och ja, det är ju det vi hela tiden tjatar om är så viktigt och det är det som ni är oändligt mycket bättre på än på andra platser på planeten. Det är ju faktiskt så. Det kommer att bli ett par rätt så intensiva dygn här nu. Det är helt säkert. Och eh, ja, när man då från Twitters sida och från Facebooks sida och eh, vad det nu var med för då tar ner den här filmen med Donald Trump när han manar människor till lugn och säger att de ska gå hem. Mm. Då finns det anledning att tänka efter här. Varför gör de något sånt Egentligen. Och återigen, om man så att säga ville ha lugn och ordning så skulle man väl undanröja alla tvivel. Istället för att hålla på med det här att, att, istället, alltså för att tidningarna utnämner presidentkandidaten. Det är ju inte så det ska vara. Det är ju inte det. Då hade vi inte behövt, eller hade inte amerikanerna behövt den här processen de håller på med nu. Samtidigt kan man ju vända på det och säga så här att ja, det kanske är så att ska man rensa det här så måste man göra som man gör nu. Det är liksom, det finns inga andra sätt. Man måste kanske till och med få kongressen att godkänna det här för att så att säga få ett, en statut på att nu har det förevarit fusk och bedrägeri här. då är brottet fullbordat. Och, ja, det är naturligtvis ytterligare en del i det här. Och eh, Vi måste nog faktiskt förvänta oss en hel del dramatik och det är inte bara vi som gör det av en och annan anledning. Det är chockerande scener, säger NATO-chefen. Utgången i valet måste respekteras. Jaha, ja. <laughs> Jens Stoltenberg, ja. Ja. Det är som det är med Jens Stoltenberg i det här. Han vet vad som står för dörren. Inget tvivel om den saken. Och han vet att hans egen roll kommer bli ganska så kraftigt etiskt och moraliskt ifrågasatt genom, eller under, de senaste åren. Det finns inte så mycket att diskutera om den saken heller. Det är en jävla kalanka figur varken mer eller mindre än tönt. Och ja, vad ska man säga? De beter sig som de har förstånd till helt enkelt. Och det är inte heller sådär mycket äh, att säga om. Då, annars hade de betett sig på ett annat vis. Så kan vi säga också. Då har vi då utrikesministern, Pompeo. Han minns han åker runt. Han är helt oberörd av det här som sker i Washington av någon anledning. Man får nästan intrycket av att han inte ens för avsikt att tacka för sin tid som utrikesminister och så vidare gällande andra länder. Det kunde man ju tänka sig annars var det en avskedsresa eller sådär men det har han inte. Utan han åker då runt och håller på med olika ja, överenskommelser. Då. Och De här överenskommelserna gäller då som vi har påtalat då det här med Clean Network, alltså ett rent internet. Och där har han då knutit till sig Tjeckoslovakien också då i det här. Och Tjeckoslovakien är ju som bekant en annan aktör i Dominionfrågan. Det är Naturligtvis ingen som helst slump. Det finns så att säga argument som är tämligen övertygande för Mike Pompeo att använda för de som är inom den djupa staten i Tjeckoslovakien så att de så att säga inte håller på att börja stöka nu. Det är vad han håller på med också. Han sprider oemotståndliga erbjudanden omkring sig som förmodligen ingen annan har gjort tidigare. Men han är också känd för att både kunna ljuga, stjäla och bedra. Det är som det är helt enkelt med den saken. Och ja, det är ingen lätt kille att förhandla med med andra ord. Han vet att hålla god min i elakt spel. Det är alldeles, alldeles säkert. Och det gör han ju med den äran. Han är en rätt så, ja, pompös typ, eller vad man ska säga. Äh, men en kille som, han står upp när det blåser, det är bara så. Och eh, ja, Donald Trump, han ja, uppmanar i återkommande under gårdagen då att man skulle så att säga stödja polisen på Capitol Hill och man skulle så att säga följa lagarna, man skulle inte hålla på med våld och så vidare. Men det här har alltså begränsats av internetjättarna, techjättarna. Av en anledning då. Som de inte har, så att säga, redovisat. Man kan ju säga så här att det, det finns ju en hel del grejer nu som är, vad ska man säga, mer eller ja, mindre komiska. Alltså man kan ju säga att det är uppenbart nu om man tittar på den här stormningssekvensen då att det har ju inte kanske varit så där, det var ingen stenhårt motstånd där tror jag faktiskt inte och det visar sig då naturligtvis att det är ja, märkliga typer som ingår i det här och man kan väl nästan utan att föregripa händelseutvecklingen i någon stor omfattning säga så här, här finns det antifa-inblandning. Så, och eh, eftersom man vädrar just den typen av tankegångar från Trump-administrationen eller den del av administrationen som så att säga står upp för ja lag och ordning då, då kan vi väl ganska så säkert tänka oss att eh, man har på fötterna för det. Och eh, att inte de här gängen då eller motsvarande skulle vara avlyssnade, eller stå under uppsikt, det kan vi lämna helt därhän. Och därför kan man också säga att det som skedde i det här, det har också skett i någon mån med någons goda minne. Och det kommer ju inte vara presidenten, det kan man ju vara helt säker på i alla fall. Men jag är inte säker på att John Ratcliffe tänker tala om det heller. För ja, det kan ju ha med arbetsmetoder och annat att göra, precis som djupa staten brukar säga. Hur som helst, oaktat då, så kommer man ju då skylla på Donald Trump, riktigt. Det visste alla. Det. och Det visste Donald Trump också och man visste vad som skulle bli effekterna initialt när man lät det här förloppet spela ut sig. Det är alltså inte Trump-supportrar som har gjort det här intrånget då, så att säga, eller inträngningen. Det är inte de som har initierat det här. Om det har gått med några här och där, det må ju vara så hit eller dit. Men eh, det här ligger alltså på en annan bog. Och det är ju så att säga någonting som, om man skulle kunna leda den kedjan bakåt, alltså i tiden, och vem som har initierat vad. Då kan man säga så här, det ligger i farans riktning att Antifa är märket i det här. Det ligger också i farans riktning att man kommer ihåg att man själva har sagt att Antifa i USA styrs från Europa. Och då ligger det också i farans riktning att eh, vi minns hur det var i Tyskland. Och vi är helt säkra på att det finns andra som minns det också. Jag minns speciellt att jag fick skulden för någonting av någon vid något tillfälle i de här sammanhangen. Det minns jag speciellt, någon inom Antifa-rörelsen. Så lustigt! <laughs> Har man sett, det går igen. Det är väl fantastiskt. Han skrev på sin blogg till och med om det, att det var jag som hade gjort det ena och andra för att ställa till det där för de där journalisterna. Ja, där ser man. Nu visar det sig i alla fall att det verkar inte ha varit så då. Det verkar, vara, det verkar bli åt något annat håll i utvecklingen helt enkelt. Jag vet inte. Men vi får väl se. Det kommer att klarna. Garanterat faktiskt. Och ja, som sagt, det kommer man ju först då att skylla på Trump, det kommer komma att kristallisera sig nu att det är Antifa och BLM och liknande då ja, färgrevolutionära grupper som finansieras då av Open Society Global till exempel via diverse mellanled och så här. I vanlig ordning, det är ju liksom inga nyheter så det är inte så att det kommer ett direkt skrivet kvitto med två trumma och utdelande och mottagande part. Så kommer det inte att vara. Men det här är ju, så att säga, det blir ju elektroniska spår hela tiden så här och eh, sen i november förra året då, eller för förra året då. 2019, så har ju som sagt det amerikanska justitiedepartementet kontroll över Erikssons verksamhet och den här jävla teatern som pågår i den ändan kring, så att säga, telekominfrastruktur och de delar, de är ju så att säga rätt så givna nu. Det här börjar bli lite grann av ett allmänt tankegods, att de spelar en rätt så stor roll i de här sammanhangen. Och där är ju då så att säga den svenska inblandningen inte så där uh, skitliten då kan man säga. Och en, ett annat litet ämne då det är ju naturligtvis det här med hackningar och sånt där Sverige visar, ha, visar sig vara väldigt framstående helt enkelt i en massa möjliga och omöjliga sammanhang. Och uh, då kan man väl säga så här att Tom Fitton, han med Judicial Watch, han har ju fått papper då så att så Han av begärt ut sådana handlingar, då, rättslig, rättsliga handlingar då. Så. Ja, och, eh, ja, offentlighetsprincip, papper helt enkelt, då, som har väldigt svårt att komma ur den här byråkratin då, som är nästan stockholmsk helt enkelt. Och eh, där har han fått papper om Seth Rich alltså. Och eh, då gör eh, Linwood Wood så att han twittrar att eh, ja om ja, Tom Fitton, om inte du vill så att säga ja, offentliggöra de här handlingarna, så då gör jag det. Mm. Det är naturligtvis en signal till Demokratiska Partiet. Att vi har er nu, runt bollarna liksom. Så är det. Och sen har vi det här kortet då, som står uppställt att man kan så att säga dra den militära varianten, det som man varnar för, från, varnar för, från Liz Cheneys pappa och Dick Cheney alltså, och, och det här gänget, för detta eh, försvarsministrar då, som skriver på det här att det fick han absolut inte göra, han har inte lyft det med ett ord, men i och med att kongressen nu har godkänt det här på lite märkliga grunder, så kan man säga, då är brottet fullbordat i, i, i den meningen då, så här konstitutionellt. Och eh, sen kommer det ju naturligtvis bli prövningar av det där. Men eh, ja, vi får väl se var det här landar. Det är ju som sagt, nu är det inte det läget då man så här, sprider ut för mycket indicier om vad nästa drag ska bli. Nu, måste, nu blir det lite tätare. Samtidigt är ju så att säga, intervallet mellan olika händelser blir ju kortare också. In till det här kulminerar i någon slags crescendo. Då. Och vi är på god väg på den målrakan till den punkten. Så är det. Vi ja, kan väl konstatera att Donald Trump han manar till lugn och eh, ordning. Ja, det är märkligt faktiskt, så tillvida att eh, Twitter och Facebook reagerar inte likadant över hela planeten längre. Helt klart! Och Dessutom är det ännu mer märkligt det här, faktiskt. Man eh, kan ju tänka sig då sådär lite, eller vi tar det, vi tar det, om, vi tar, kommer tillbaka till det, det blir bättre, så snyggare ihop och knyta ihop det, för det här handlar om konvergens nu, alltså precis som jag pratar om hela tiden, det strålar ihop till ett. Va? Och det, ska, det blir en punkt, det är crescendo -punkten då, eller som sagt, inflektionspunkten i det här, när så att säga, det bryter igenom ordentligt. Och naturligtvis, vi kunde inte vänta oss annat, till Wood, han trycker på där med Twitter tills dess han blir avstängd och det blir alltså Donald Trump också då. då. Och det byter Lindwood, Lin media då så här i det här. Mm. Men eh, det här är ju faktiskt intressant. Han konstaterar ju då att det är naturligtvis indisputable photographic evidence that Antifa violently broke into. Och så vidare. ja Sen blir det ju inte bättre då när det kommer upp såna här någon ja, så att säga, data, eller ansiktsigenkänningsfirma som tycker att det är bra det här nu. Så passande. Sidney Powell på sin kant, då, det här är, de ligger parallellt naturligtvis och deras respektive opinionsbildningsinsatser är naturligtvis koordinerade. Och den här Kylie McKinney, då pressekreteraren, hon hävdar ju då att eh, nu är det så att säga varskott med när det gäller nationalgardet och eh, många hävdar ju då annat. Och eh, man får väl gissa på att hon fortfarande har titeln kvar åtminstone till den 20 januari. Har ni inget annat svar hört i alla fall och eftersom hon uttalar sig i de här sammanhangen som pressekreterare, ja då är det väl så man får tro att det är då i alla fall fortfarande. Sidney Powell är jätteinne på att det är Antifa-terrorister som började med det här våldet och ja, de betalas alltså av Demokraterna för att ställa till sånt här och vem som är stor bidragsgivare till Demokraterna och Hillary Clinton. Så i världens mest Clinton soros land kan man dessutom säga. Ja, det, vem kan det vara? Vad kan det här koka ihop till för någonting? Det kan man fråga sig. Och eh, som sagt Mike Pence, han gick emot Philadelphia. Vem vet, han hade kanske tänkt att flytta. Eller något, vad vet jag. Eller också har han ju inte det, eller också spelar han alltså teater i det här. Vi är nog rätt mycket inne på att han spelar teater faktiskt. I det här. För att utvecklingsförloppet ska bli exakt det som det har blivit just nu. Man har alltså varit medveten om det här, man har låtit det spela ut sig. Nu har man starkare kort relativt motparten. Helt enkelt. Man kan se det på viss panik. Då och det är ju nästan som man undrar, är det Möjligt, verkligen. Är det så att de tycker de ska försöka få bort honom då? På grund av psykisk ohälsa. Är det en riktig seriös grej att köra nu? Om det nu är psykisk ohälsa då? Då måste det ju vara en större risk för att han gör något dumt då alltså. Jaha. Ja, ändå står han och säger att det ska gå ordnat till. Mm -hmm. Ja, det lär ju visa sig. Naturligtvis i eh, prestitutionens främsta tempel så har vi Sverige och eh, Svenska Dagbladet och ja, Trump bär ett stort ansvar. Det säger statsministern grötmyndigt och han har naturligtvis på fötterna i de här samma sakerna. Oj, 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 oj. Trump är, det är några saker i, sann, i alla fall, Trump är ett stort ansvar för att se till att rädda konstitutionen. Det är helt säkert. Mm. Det ansvaret tas inte lika allvarligt av alla inblandade parter skulle man kunna säga. Det här. Det vore kanske klädsamt om man samverkade för att klarlägga de förhållanden som har förevarit under valprocessen. Särskilt då som till exempel Pennsylvania har backat på sig tidigare ställningstagande och nu vill ha tillbaka elektronerna en period för att kunna göra en utvärdering av eventuell bevisning då. Den bevisningen måste ju uppenbarligen vara så pass stark att man finner en grund för det här förändrade ställningstagandet. I alla fall, så starker måste den åtminstone vara. Ja. Men som sagt, stort ansvar på Trump säger svettlop sv Svettloppan. Och, eh, ja, det kommer ju visa sig vara oerhört förärligt för Svettloppan, eller, eller Svettloppan, om det visar sig så som så att det är Antifa som har klivit rakt i björnsaxen. Det är ju för jävla tråkigt för honom i sådana fall. Men å andra sidan, han verkar ha det tråkigt annars också. Kanske inte spelar så stor roll. Vad vet jag? Men vi kan ju tänka oss så här att en sida av saken är den här Insurrection Act från 1807 då. Ja, det är för övrigt då två år innan den slutliga införandet av Högsta domstolen i Sverige. De här går ganska parallellt faktiskt, så att säga, de rättsliga och juridiska utvecklingsskedena i USA och Sverige. Det är lite sådär, kan man ju fundera på vad det beror på. Men det här finns det alltså under särskilda omständigheter, ja så att säga, ges presidenten då en myndighet alltså att säga, använda militär och federal reguljär verksamhet för att upprätthålla ordning inom USA. då Och eh, det här kan man väl säga så, ja, för att, så att säga, få bort civil oordning eller olydnad och, och så vidare. Och diverse sådana här rebellskapande, eller rebellskapande insatser. Ja, det är ju återigen en grej då där Antifa fyller en viktig roll i det här att så att säga, ha det grundläggande motivet och därför har man ju också tidigare terroristklassat Antifa. Och eh, ja, och se att det inte skulle spela ut över omvärlden. Det kan vi nog bara, vi kan bara glömma det. Det kommer att göra det. Alldeles säkert. Det finns inte en chans till något annat. Linwood, han kör ju på så att säga. Han eh, vet att det här handlar om opinionsbildnings mässig strategi. Det, det är hela grejen. Dramaturgin ska skapa vissa svängningar och det här har en långsiktigt planerad målsättning. Det är bara så och det är inte på något annat vis. Det är inte bara att man sitter och gör en dramaturgi för att underhålla folk. Det är inte ens på film gör man det, alltså, utan det finns liksom en, så att säga, ett anslagen nedgången lite transportsträcka, upptrattning och final. då. Sådär kan man säga, hur man ju lägger upp då, berättelsen rent. Hur man eftersträvar känsloskapandet under berättelsens gång. så att säga. Och Det här i sin tur kopplar man ihop med en strategi då, över tid och med en given målsättning. Och Då är det bra, de här grejerna som vi pratade om igår med Elinor Roosevelt och så vidare, om man tittar Ja, vad är man någonstans och var har man varit och hur kunde det bli så här? Och om man drar ihop de här två med, med en linje och så förlänger man den linjen i framtiden, vad kan man möjligen tänkas hamna då? Kan det, vara, kan det här vara varit långsiktigt planerat redan där bortifrån? när det går förutom en rak linje till exempel och så vidare. Det, men det här är ju så att säga, det är någonting ni förstår då. Och eh, det är en annan detalj är ju det här att eh, USAs Förenta Stater, de har en president åt gången alltså. Är ingenting annat. Man kan tro att det är på något annat vis, men det är faktiskt inte det, utan det är en president och Joe Biden kan möjligen, vi säger så för sakens skull, även om vi inte för vårt, i vår vildaste fantasi tror jag att det kommer kunna hända ens. Men i alla fall, för om man läser så att säga det kontextuella budskapet i den här informationsförmedlingen och sen så, så gör man en korstabulering på det här så ser man att det är koordinerat. Det finns inte en möjlighet till något annat. Inte en chans alltså. Och här är ju då Linwood han spelar en roll då. Och nu kan vi väl säga så här att vi är, tvivlar inte en sekund på om höll jag på att säga, men vi har svårt att tänka oss att inte techjättarna har fått erbjudanden. Kort sagt. Och att Linwood blir avstängd just under ett antal timmar där han faktiskt lämpligtvis ska sova och dessutom nämner att han måste vila i ett senare inlägg då han har blivit avstängd just. Och, ja, det känns som att det är spel mot ett mål och det här är ju alltså då världshistoriens största och bästa folkbildningskampanj som pågår nu. Det kan man säga så här. Svenska medier och svenska troll och svenska dumskallar, de förhåller sig till det här som de ja, kan förväntas förhålla sig till det här. De vill inte se vad det är för någonting. En del snackar till och med om att det är höger och vänster och rött och blått och AIK <laughs> och Ja, men sådär då. Det är liksom nivån på det här i den delen. Eller i alla delar ska vi säga så här. Då, då alla de här... Man, man säger så här, ja, men då är det en kanal som en tv-kanal till Fox då. Är bra eller dålig, så är det ju inte. Jag menar det är ju inte så man lyckas infiltrera precis allting. Det finns ju naturligtvis ägg på Fox också, såklart. Det, man mutar gör man individer, inte kollektiv liksom. Då heter det kollektivavtal. Det är inte samma sak, det är något annat. Ja, och de är väldigt svåra att hålla dolda dessutom. Och eh, ja, korruption är ju vad det är. Och i, på, ja så att säga, Fox har ju haft några springande punkter eller personer då eller markörer, och vad vi nu väljer att betrakta dem som, eller som så att säga, kommunikatörer då, att, som kommunicerar information för att skapa så att säga en opinionsbildning som Går, alltså passar in i så här, den dramaturgiska strategiska planeringen med en given målsättning. Så. Och där, har man, där har ju budskapet förändrats, det har drivit lite hit och dit och så vidare. Och, och det är en bakomliggande tanke bakom det. Det är ingenting som sker i de här sammanhangen som är alltså, tillfälligtvis tillkommet. Det, går, det fungerar inte så helt enkelt. Om nu man vet att den, så att säga, djupa staten håller på med järntvätt genom skola och medier och så vidare, då får man ju faktiskt anpassa sig till det. Om man ska bekämpa det här, om nu 80% av det moderna kriget består av opinionsbildning, då kan man liksom inte skita i den delen och tro att man ska ta det med 5% muskler på slutet. Det går inte, helt enkelt. Man måste så att säga, anpassa sig, sitt spel till den rådande verkligheten. och Verkligheten är den att man har järntvärtat hur länge som helst i hela västvärlden. Och en del, på en del ställen värre än andra då naturligtvis. Sverige då. Men, men i alla fall är det ju liksom så att amerikanerna måste ju så att säga. Man måste få med opinionen i det här. Jag tror vi har sagt det några gånger nu. Och eh, ni börjar förstå det ur fler perspektiv nu när vi sitter så här nära slutet. Det börjar ni faktiskt se att... Ja, det är bara att konstatera det att när det gäller den här historien på Colosseum höll jag på att säga, men det är ju faktiskt så det är. Va? Det är bröd och skådespel det här. Alltså, det är bröd och kapitolium. Med den här gången en bröd och skådespelsteater. Alltså, det är opinionsbildning det handlar om det här. Och eh, det är anmärkningsvärt med en hel massa saker. Det är det. Och ja, de här killarna och tjejerna på Fox då som så att säga, håller så att här, rättssystemet eller lag och högt då i det här. Det är faktiskt värt att försvara konstitutionen tycker de och, och det, det är det är absolut värt att göra. Det håller vi med om även om vi kanske inte sympatiserar med alla delar i det här. Men det är i alla fall otroligt starka uttryck som kommer nu i det här. Och Det är så att säga draget ganska långt när de här går ihop. De här så att säga, som har tidigare varit ankare och... Så jag pratar om hur det här egentligen har varit och varför det har skett. Det som sker. Eller har skett då. Ja, det är... Naturligtvis pinsamt om det kommer teknisk bevisning som det här ansiktsigenkänningsteknologi. Om den kommer fastställa då att det förekommer ett antal individer i det här som förekommer i andra sammanhang som man kanske helst inte ska förekomma i, i det här läget. Då är ju det någonting som bör oroa här statsministern i Sverige. Han oroar sig nog faktiskt för det redan nu. Och det är ju praktiskt när det här dyker upp i Washington. Och eh, som sagt, det här kommer att leda vidare, tro inget annat. Det blir inte bättre när FBI-agenter, eller före detta FBI-agenter i ja, vid Capitol Hill där, som eh, säger att de har sett eh, busslastvis med Antifa-människor som har kommit dit, eskorterade av polis till exempel. Det kommer ju inte heller bli så bra om det går att belägga med teknisk bevisning i form av sån här ansiktsigenkänningsteknologi. Det kommer ju bli skitvärdelöst och eh, vi lär ju få svar på det om det blir så eller inte om vi säger som så. Men det finns kanske en anledning till att de ändå har tagit upp det misstänker vi och eh, ja, faktacheckarna. De är ju naturligtvis i farten och eh, när man publicerar till exempel den här War Room Pandemic Episod 636 då, så ja, från början kom det upp då att det var sexuella, eller sexuellt innehåll i det här. Va? Det hade granskats av faktacheckar och det hade varit sexuellt innehåll. Det där har tydligen ändrat sig under förmiddagen nu. Det där tyckte ju alla var lite roligt när de skjuter sig själva i sank så tydligt. För jag menar, War Room med Steve Bannon alltså, ja nej jag inte fan. Så jävla sexig han, tycker inte jag i alla fall. Nej, det får vara. Så, det, att det, det, men man kan säga så här, det fyller ju ett ganska bra syfte när ändå faktagranskarna hänger ut sig själva som de gör i det läget. Eller någon annan har sagt åt dem att göra så i alla fall. Det är lite fint. Och därför är ju så själva funktionen i det här av techjättarna, den är lite annorlunda om tror. Men det här kan man naturligtvis inte ta i för stora steg. Och man ska ju helst hinna ta bort den där sex kopplingen då innan hela den djupa staten har kommit på att det där kan ju för fan inte ha stående där. Så, men som sagt, det är inte bara en part som förstår sig på det här spelet längre. Och eh, ja, Tyvärr är väl inte den svenska befolkningen den, i gemen, den som är liksom rappast faktiskt. Det finns ett antal amerikaner som är riktigt bra faktiskt i det här. och... Eh, Johan Hatton Pul Pulitzer, det är en kille som är pedagogisk, tycker jag. Och han... Han är mycket metodisk i sin pedagogik. Och det handlar ju precis... Det handlar om exakt samma sak som vi sitter och säger här, eller som Stibb sitter och säger i War Room eller motsvarande så här. Det handlar om känslostyrningen, det handlar om dramaturgin, det handlar om den strategiska planeringen bakom dramaturgin och vad säga, själva målsättningen är med det här opinionsbildningsförloppet i olika delar och syften. Och det förklarar han på ett ja, tämligen enkelt förtjänstfullt sätt på under tio minuter. Väl värt att lyssna på helt enkelt. När Matt Gets håller tal så får man väl säga så här att det var väl ett sånt ögonblick då talskrivarna ändå var bra framsynt. Om man säger som så, när de håller färdigskrivna tal som är rätt långa, man förstår att själva ja, tiden för att skriva åtminstone inte tar två minuter. Då, och det här innehåller saker som inte rimligtvis hade hunnit ner på pränt. Ja, då finns det kanske en tanke någonstans här i bakomliggande som ligger i grund för att göra det möjligt överhuvudtaget. Vi, ja Det var ett mycket förtjänstfullt tal av Matt Getz. Alltså det, det var ett bra tal han höll igår i kongressen. Det kommer att bli mer och mer och vi får hoppas att det inte behöver gå till handgripligheter eller våldsamheter så här i någon utsträckning alls och ja, lite komiskt är det med den här polisen som backar bakåt i, eller backar heter det ju, i, eller ja, på Twitter då, ni inuti då, Capitolium. Det är lite bra alltså med en kameragubb bakom sig också som främst tänker på att filma i det där läget. Det är fan lite magstarkt ändå. Men det är praktiskt för omvärlden, för opinionsbildningens skull. Det måste man ju med i alla fall. Det är, så på så vis är det bra. Det är en fin kameravinkel, faktiskt. Och eh, då kommer vi till de här grejerna som är lite tjusiga och som vanligt är det ju. En fantastisk förmåga att sätta information i en kontext. Och där kan man väl säga så här, det var inte alla i läsarskaran som så greppade det här helt snabbt. Amerikanska elitsoldater tränar hemvärnet på Gotland. Ja, det kan ju vara så, må ju vara så, men faktiskt så är inte Gröna Baskrarna något utpräglat utbildningsförband på det sättet. Och eh, det man kan säga så här, att med en rad andra omständigheter i beaktande så skulle man kunna tänka sig så här att en ö är ganska lättbevakad, eller i alla fall mer lättbevakad än en inte-ö. Man går inte därifrån. Liksom. Och är det kallt i vattnet på vintern så simmar man inte heller inte från Gotland, absolut inte. jag gör man inte på sommaren heller. Och ja, det kan väl vara så att Gotland fyller ut syfte. För om man inte vill att folk ska ta sig därifrån eller åka dit och så vidare, då är det ju så. Helt enkelt. Så frågan är väl vad de här amerikanska förbanden egentligen gör för någonting. Om det nu en ce utbildning de håller på med, så vad är det för utbildning i så fall? Och så vidare och så vidare. Och eh, ja, vem vet. Det kanske finns någonting som knyter ihop det här så småningom som har varit försvunnet. Som kommer upp i dagens ljus. Så kan det ju vara. Och Lin Wood, han står på vidare och påstår ju då att det är dags att vila, han måste sova lite här nu när han har varit vaken så länge. Och han var ju tvungen att stanna upp och kolla på slutsatserna man kom till då i det här i kongressen. Och det var det största försöket i historien att stjäla någonting. Och nu är det ett fullbordat brott alltså twittrar han och det må ju vara så att han är så att säga defamationsadvokat eller förtalsadvokat då i huvudsak mest känd som i sin yrkesroll i USA. Den mest kända till och med är det ju och eh, att han inte, ja så att säga, eller att han skulle bli stämd av Dominion var ju faktiskt inte så där jätte, ja. Man, man, man stämmer väl knappast den värsta förtalsadvokaten i USA. Sådär. Det tror jag nog inte man gör man man inte är mycket pressad av någon anledning till någonting. Eller av någonting, faktiskt. Och eh, det här är ju riktigt roligt, alltså med det här brottet. Och då har vi en liten annan vinkel på det här, eller ett, ett, ett annat perspektiv. och det Säger Carl Bildt så här också, han kommer in, in, inte just in i den här diskussionen, men man sätter de här så att säga, uppgifterna, de är ju varsitt perspektiv, men så sätter man dem bredvid varandra med perspektiven och tänker så det säger Lin Wood. Då. Och då säger Carl Bildt så här, det är en väldigt farlig tid, ja det tror fan att han tycker, det kan man faktiskt livligt föreställa sig att han tycker det. Jag, ty jag tillhör de som har varit synnerligen kritiska mot Trump sedan dag ett. Men att USAs president skulle utvecklas till ett hot mot USAs demokrati på detta brutala sätt, hade nog få föreställt sig, säger han i Morgonstudion. Ja, Bill tror att de, det som nu skett kommer att generera efterskalv i det amerikanska politiska systemet under decennier framöver och att det finns en anledning att vara orolig för att Donald Trump kan ta för sig de kommande veckorna. Jaha, men hade inte Biden redan blivit president då? Är, är det så trots allt alltså att man har bara en president åt gången? Ja men, ja, men fine, då kanske det blir lite klarhet i den delen i alla fall. Och ja, det är väldigt farligt tidigt. två veckor när han sitter kvar i Vita huset, på ett eller annat sätt. Ja, det är, så är det nog. Det är rätt uppfattat av Carl Bildt faktiskt. Det vi ser nu är en fanflykt från administrationen, där personer som tidigare var hans anhängare nu vill inte, inte vill vara med längre. Det är bra och dåligt. Det finns en moralisk reaktion, men risken är att det, är att det till slut bara finns galningar runt honom. <laughs> Okej. Okay. Jag tror att vi har anledning att spänna fast säkerhetsbältet. Vi tänker på Gotland direkt faktiskt. Det är ingen risk att Carl Bildt klarar sig undan det här med Dominion, för sådana maskiner har han levererat tillsammans med Soros till rest Jugoslavien för att fixa valen där och så vidare. Och det är inte så att han inte känner människorna i Open Society Global. Det är ju faktiskt inte det. Eh, George Soros han tillhör också det och förresten i styrelsen där sitter ju då Expo-finansiärer och så. Alltså det, ja, Och Daniel Sachs naturligtvis också. Så. så Som är gift med och så vidare. Det, där. det är lite komiskt så där, om man lägger upp det parallellt så här och så kan man säga att det hänger nog inte ihop. De känner inte varandra. De har ingenting med varandra att göra. ja. ja. Vi säger väl så då, så länge i alla fall. Och eh, ja, det nya grymma normalen är ju då normaliteten eller normen. Det är ju då att de här ansiktsigenkänningsgrejerna, det är ju som det är. Men nu, nu kan man till och med se igenom munblöjan, Nanana. men det finns ingen risk att man kan se igenom jag kläder och sånt till exempel. Det finns ingen risk sådär alls. Och möjligtvis kan man ju tänka sig så här att är alla lika roade av det? Ah, det är faktiskt... Det här kan, skulle kunna missbrukas på ett eller annat sätt. Eller vis. Och det finns ju en opinionsbildningstank bakom att publicera en sån artikel också. Naturligtvis, så är det ju. Det är hela tiden opinionsbildningen det här handlar om. Och med det så kan vi väl säga så här. Det är ingenting egentligen som är förändrat gentemot igår. På det viset. Det här, om möjligt, så dras det här igenom utan, så att säga, reguljär verksamhet insyltad överhuvudtaget. Eller också så finns ju det kortet ändå någonstans i det här. Och Visar det sig då att det har förelegat olika typer av tvivelaktigheter, då kan man ju säga så här att som Lindsey Graham sa att han tyckte ju faktiskt att Donald Trump skulle ge upp. Och det kan man ju tycka är lite konstigt, så då är han också en jävla förrädare. Men det är inte riktigt hela grejen. För det är väl så här att Lindsey Graham är ju jurist då, och han är ju så att säga, ska försöka hålla sig objektiv i olika frågor. Och en av de här grejerna som är nu, det är ju det att den här bevisningen är ju inte framme än på det sättet i tillräcklig omfattning. Men om den kommer fram så finns det liksom ingen anledning att göra, förvärra felet. Då kommer man så att backa den här processen på ett eller annat vis. Det är alldeles säkert. Det har alltså de som har skrivit konstitutionen medgett möjligheter till. Det är så att säga själva grundprylen, att man i möjligaste mån ska ha möjlighet att undvika valfusk. Så. Det är liksom tanken. Och När Lindsey Graham säger då att han tycker att han ska erkänna sig besegrad, då är inte det samma sak som att säga att Lindsey Graham kommer inte att beakta bevisning som bevisar förekomsten av valfusk. Det är inte så. Däremot kan man säga att ingen kan klaga på sen för han har ändå bara följt så att de lagar och regler som gäller, precis som han ska göra. Och det är också en del av den här opinionsbildningen. Ja, med det så får vi väl ta lite tack för valmys och tack för att ni så att säga håller uppe tempot på allting. Igår var ni extra duktiga. Det var oerhört bra. Och ja, som sagt, att ni följer kanalen. Ni ber era vänner prenumerera på kanalen. Följ och sök vänskap med oss på Facebook. Ja, bidra med gåvor och bidrag på Swish och Patreon och fördjupa er på karlnorberg.se så hörs vi imorgon. Och det lär ha hunnit hända grejer då också. Okej, okay, en trevlig torsdag på er.